Doğru, o da karşılık. Şey, kanka da lan gidelim. Ben sana bağlı. Ben sana bağlı. Ben sana bağlı. Ben sana bağlı. Ben sana Det är som så bratt I toppen här att du går inte där. Du måste sträcka tågen på snön. Mm. Eller I vart fall när du har en betalande gäst som du har ansvar för. Men vad gör du här? Är det skruvar du is eller? Nej, jag kortar bara lite. Halvvägs upp ryggen eller halv ja, kanske 150 meter. Och så strax ut överlägger vi där. Ja, ja. På baksidan är det sånt 70 grader, 80 grader på slutet. Det är två axlar. Då går det in här på baksidan typ. Den baksidan gick bra, men du kan gå på hitsidan också. Men du måste det är lite mer av linja, du måste traversera mer för att komma runt på sidan här. Ja. For den som stod merket på kartet var på hitsiden av klippet nå, ikke sant? Ja, men det gjort. Jeg tror de siste årene, etter ting at smelter og forandres litt, så det mer mulig å ha det på hitsiden. Før noen sånn der. Skin. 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 したらすぐ死ぬ。わあすごい朝光を見てかっこいい。かっこいい。かっけえ。よく止まれるなあんなとこで。かっこいい。はい、皆様真似したらダメですよ。この装備で出てったら死にますよ。すごい。すごい。登ってたからですね。でも一人だ。レッツスキーブリッド。やってね。いや、びっくりした。すごい。気持ちいいでしょ。